Tjena! Det är kul att du håller på att läsa matematik B, vilket jag antar att du gör. Eller så gör du inte det, utan bara nyfiken. Jag har lagt upp några filmer på YouTube på matematik B-kursen, som det ser ut just nu i alla fall. Och då har jag delat upp det på följande sätt. Vi har algebra, polynom. Där har vi bland annat konjugatregeln, kvadreringsregeln, lite hur man faktoriserar, bryter ut och sådana saker. Andra gradsekvationer, det är väl PQ-formen som är mest intressant där. Andra gradsfunktioner, hur ser de ut till skillnad från räta, linjära funktioner. Och geometri, där har vi lite olika satser och bevis, eller vad ska man säga, att samband som man kan använda. Och så har vi även sannolikhetslära. Så om du vill titta på det så är det bara att klicka på någon av de här länkarna.